kommer in här och kör här, så har den alltså mycket kraft. Men det är därför det är den här plats. Då får verkligen igenom. Verkligen få igenom med 30 centimeter, det där är sista. Och då är vi tillbaka här. Och vi känner det. Foten går därifrån mot målet hela tiden. Och sen kommer vridning. Och så går det ner i kampar till. Och så måste vi vara att trycka igenom. Tryck det. Och tillsammans så har vi och lägga så där. Och att stå här. Och det kan vara där. Och så kan jag vara en plats här. Så kan jag gå upp där. Jag vet. Vi skulle ha fått göra oss mitt emellan det. Men, jag säger. Tro inte på mig, du får blodskrift. Experimentera med det. Tro inte på mig, du får blodskrift. Experimentera med det. Experimentera med det. Får du mig som det?